Vi är på Tvärminne i finska skärgården där Alf Nurkko är forskningsledare. Precis här har det forskats och mätts i snart 120 år. I ett hav som allt mer liknar en insjö och där de syrefria bottnarna brer ut sig. Man kanske inte tänker på varför det är viktigt att det finns liv på havsbottnen. Men poängen är den att normalt sett så borde det växa olika små kräftdjur och olika maskar som gräver ner in i havsbottnen eller musslor och så. Och de är ju lite som maskarna i din kompost. Det vill säga att för att din kompost ska fungera och för att den ska liksom vara en välfunktionerande kompost helt enkelt, där det här organiska materialet bryts ner, så vet vi att vi måste ha allt det där livet i den där. Om vi inte har det så bara ackumuleras problemet. Och det är ju lite det som vi har hamnat i nu i dagens Östersjö, är ju att den där komposten inte fungerar som den ska. Alf Nurkko tar upp prover från bottnen, från samma plats som han tagit prover från under mer än 100 år. Vi har en vattenomsättning i Östersjön som är dryga 30 år. Så det betyder att om vi liksom har ett utsläpp i havet idag så tar det ju liksom 30 år i princip innan det vattnet har blivit utbytt. Så man kan ju likna den här Östersjöns liksom vatten eller hela Östersjön med helt enkelt som en toalett som spolar dåligt. För att det helt enkelt spolar inte ur. Har man då de där syrefria områdena eller de områdena med väldigt lite syre, så är ju någonting där vi förlorar, alltså där vi då har en utbredd bottendöd som man kan kalla det, och som förlorar sin positiva roll i ekosystemet. Det är svåra och stora frågor om biodiversiteten i havet. Med fiskar och alger och sjöstjärnor och sälar och plankton. Tanken svindlar över mångfalden. Men också över vad som kan hända om arter börjar dö ut. Klimatförändringarna är ett globalt problem, säger Alf Nurkko. Men vi måste tänka lokalt om vi ska kunna bekämpa dem. Det vi kallar biodiversitetskrisen, det vill säga det att våra naturliga livsmiljöer utarmas så snabbt, är extremt allvarligt och har den mest direkta påverkan på oss som människor. För det är det som gör livet värt att leva och ger oss den mat och allt annat som vi behöver för vår välfärd. Så när arter börjar dö ut för att vattnet blir varmare, surare och syrefattigare, är det kanske det som är den allvarligaste krisen vi har just nu. Där vi dök idag, där vi borde ha ett vitt sandbotten med fina ålgräsängar, så fanns nog där. Det var bara det att det var täckt av trådalger som då gynnas av det att havet har lite för mycket näringsämnen och för att havet är varmt så växer de väldigt bra och får en konkurrensfördel. Då lider ju förstås de här sjögräsängarna. Samtidigt ska de där trådalgerna finnas där, men inte i den omfattningen så att de täcker allt. Och kanske kväver resten av det som borde finnas där.